Gå. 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 Jobb. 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 Ut. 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 Middag. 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 Skog. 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 Ge. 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 Dal. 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 Skratt. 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 Näsa. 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 Kärlek. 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 Gå. Gå. Jobb. Jobb. Ut. Ut. Middag. Middag. Skog. Skog. Ge. Ge. Dal. Dal. Skratt. Skratt. Näsa. Näsa. Kärlek. Kärlek. Törstig. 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 Springa. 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 Varm. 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 Förstå. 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 Förstå.
Tallrik. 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 Resa. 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 Tala. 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 Ljuv. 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 Ärta. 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 Peppar. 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 Törstig. Törstig. Springa. Springa. Varm. Varm. Förstå. Förstå. Tallrik. Tallrik. Resa. Resa. Tala. Tala. Ljuv. Ljuv. Ärta. Ärta. Peppar. Peppar. Dyr. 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 Drake. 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 B. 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 Snabbt. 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 Gul. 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 Sälja. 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 Mjölk. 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 Studerande. Studerande. Studerande.
Studerande. Vild. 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 Blåsa. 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 Dyr. Dyr. Drake. Drake. B. B. Snabbt. Snabbt. Gul. Gul. Sälja. Sälja. Mjölk. Mjölk. Studerande. Studerande. Vild. Vild. Blåsa. Blåsa. Nu. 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 Lära. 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 Äta. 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 Steka. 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 Beröm. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Lektion. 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 Stolthet. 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 Bok. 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 Nötkött. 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 Nu. Nu. Lära. Lära. Äta. Äta.
Steka. Steka. Beröm. Beröm. Ring upp. Ring upp. Lektion. Lektion. Stolthet. Stolthet. Bok. Bok. Nötkött. Nötkött. Hoppas. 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 Hatt. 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 Sova. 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 Ben. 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 Tå. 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 Innan. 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 Hitta. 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 Behöver. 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 Ton. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Hoppas. Hoppas. Hatt. Hatt. Sova. Sova. Ben. Ben. Tå. Tå. Innan. Innan. Hitta. Hitta. Behöver. Behöver. Ton. Ton. Har på sig. Har på sig. Kontanter.
Kontanter. Kontanter. Kontanter. Chef. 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 Anlända. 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 Kropp. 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 Dryck. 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 Våt. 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 Stol. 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 Fotboll. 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 Hacka. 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 Svag. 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 Kontanter. Kontanter. Chef. Chef. Anlända. Anlända. Kropp. Kropp. Dryck. Dryck. Våt. Våt. Stol. Stol. Fotboll. Fotboll. Hacka. Hacka. Svag. Svag. Följ. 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 Smörgås. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Blomma. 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 Blomma.
Kanin. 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 Fjäril. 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 Rösta. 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 Sätta. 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 Ung. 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 Sylt. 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 Följ. Följ. Smörgås. Smörgås. Tvärs över. Tvärs över. Blomma. Blomma. Kanin. Kanin. Fjäril. Fjäril. Rösta. Rösta. Sätta. Sätta. Ung. Ung. Sylt. Sylt. Häftigt. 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 I. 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 Fängelse. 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 Bakåt. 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 Göra. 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 Botten. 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 Skede. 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 Modig. Modig. Modig.
Modig. Ensam. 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 Dålig. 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 Häftigt. Häftigt. I. Fängelse. Fängelse. Bakåt. Bakåt. Göra. Göra. Botten. Botten. Skede. Skede. Modig. Modig. Ensam. Ensam. Dålig. Dålig. Hud. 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 Mycket. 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 Tacka. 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 Studie. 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 Enorm. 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 Vita. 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 Linjal. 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 Mor. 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 Smutsig. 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 Arg. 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 Hud. Hud. Mycket. Mycket. Tacka. Tacka.
Studie. Studie. Enorm. Enorm. Vita. Vita. Linjal. Linjal. Mor. Mor. Smutsig. Smutsig. Arg. Arg. Prova. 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 Sitta. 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 Klocka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Gaffel. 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 Håll. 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 Orm. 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 Lim. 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 Sjuksköterska. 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 Ny. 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 Prova. Prova. Sitta. Sitta. Klocka. Klocka. Koka upp. Koka upp. Gaffel. Gaffel. Håll. Håll. Orm. Orm. Lim. Lim. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Ny. Ny. Promenad.
Promenad. Promenad. Promenad. Fabrik. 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 Hjälp. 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 Tå. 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 Tidigt. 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 Byxor. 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 Väska. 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 Levande. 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 Dörr. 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 Saks. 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 Promenad. Promenad. Fabrik. Fabrik. Hjälp. Hjälp. Tå. Tå. Tidigt. Tidigt. Byxor. Byxor. Väska. Väska. Levande. Levande. Dörr. Dörr. Sax. Sax. Bra. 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 Hög. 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 Köpa. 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 Säga. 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 Säga.
Minne. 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 Rök. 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 Runt. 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 Betala. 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 Flyga. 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 Fylla. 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 Bra. Bra. Hög. Hög. Köpa. Köpa. Säga. Säga. Minne. Minne. Rök. Rök. Runt. Runt. Betala. Betala. Flyga. Flyga. Fylla. Fylla. Frukost. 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 Måltid. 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 Döda. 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 Delfin. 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 Groda. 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 Lyssna. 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 Hata. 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 Får. Får. Får.
Får. Kjol. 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 Godis. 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 Frukost. Frukost. Måltid. Måltid. Döda. Döda. Delfin. Delfin. Groda. Groda. Lyssna. Lyssna. Hata. Hata. Får. Får. Kjol. Kjol. Godis. Godis. Barberar. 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 Bröd. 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 Mage. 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 Frånvarande. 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 Kniv. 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 Golv. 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 Armbåge. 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 Myra. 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 Dansa. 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 Små. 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 Barberar. Barberar. Bröd. Bröd. Mage. Mage.
Frånvarande. Frånvarande. Kniv. Kniv. Golv. Golv. Armbåge. Armbåge. Myra. Myra. Dansa. Dansa. Små. Små. Kläder. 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 Fisk. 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 Älskling. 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 Fröken. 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 Häst. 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 Läsa. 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 Se. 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 Get. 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 Måla. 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 Vegetabiliska. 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 Kläder. Kläder. Fisk. Fisk. Älskling. Älskling. Fröken. Fröken. Häst. Häst. Läsa. Läsa. Se. Se. Get. Get. Måla. Måla. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Förmögenhet.
Förmögenhet. Förmögenhet. Förmögenhet. Anteckningsbok. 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 Skal. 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 Strumpor. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mormor. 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 Tillbaka. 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 Jacka. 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 Nacke. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skal. Skal. Strumpor. Strumpor. Gifta sig. Gifta sig. Kolla på. Kolla på. Mormor. Mormor. Tillbaka. Tillbaka. Jacka. Jacka. Nacke. Nacke. Sväng. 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 Vatten. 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 Bro. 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 Mun. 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 Mun.
Växla. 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 Ursäkt. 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 Räkna. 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 Hund. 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 Katt. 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 Lång. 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 Sväng. Sväng. Vatten. Vatten. Bro. Bro. Mun. Mun. Växla. Växla. Ursäkt. Ursäkt. Räkna. Räkna. Hund. Hund. Katt. Katt. Lång. Lång. Öra. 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 Post. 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 Familj. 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 Torr. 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 Låg. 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 Gråta. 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 Borsta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Björn. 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 Samla. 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 Öra. Öra. Post. Post. Familj. Familj. Torr. Torr. Låg. Låg. Gråta. Gråta. Borsta. Borsta. Ha sönder. Ha sönder. Björn. Björn. Samla. Samla. Bära. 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 Mot. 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 Spela. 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 Kock. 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 Dö. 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 Klar. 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 Ansikte. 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 Blå. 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 Blåsigt. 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 Bakom. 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 Bära. Bära. Mot. Mot. Spela. Spela.
kock, kock, dö, dö, klar, klar. Ansikte. Ansikte. Blå. Blå. Blåsigt. Blåsigt. Bakom. Bakom. Tand. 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 Öga. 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 Vakt. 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 Brandman. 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 Ko. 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 Suddgummi. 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 Grön. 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 Mus. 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 Mänsklig. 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 Komma. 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 Tand. Tand. Öga. Öga. Vakt. Vakt. Brandman. Brandman. Ko. Ko. Suddgummi. Suddgummi. Grön. Grön. Mus. Mus. Mänsklig. Mänsklig. Komma. Komma. Växa.
växa, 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 ägg, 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 ägg. Resten. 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 Gryta. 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 Förlåt. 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 Kall. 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 Schema. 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 Kort. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Bra. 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 Växa. Växa. Ägg. Ägg. Resten. Resten. Gryta. Gryta. Förlåt. Förlåt. Kall. Kall. Schema. Schema. Kort. Kort. Lära sig. Lära sig. Bra. Bra. Moster. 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 Lejon. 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 Skjorta. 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 Både. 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 Både.
svart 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 så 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 polis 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 blod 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 glädje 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 fånga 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 moster moster lejon lejon skjorta skjorta både både svart svart så så polis polis blod blod glädje glädje fånga fånga sköldpadda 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 färg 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 stark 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 vänta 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 dotter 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 kust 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 vem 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 tärningar tärningar tärningar
Tärningar. Räv. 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 Av. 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 Sköldpadda. Sköldpadda. Färg. Färg. Stark. Stark. Vänta. Vänta. Dotter. Dotter. Kust. Kust. Vän. Vän. Tärningar. Tärningar. Räv. Räv. Av. Av. Lärare. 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 Lätt. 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 Klassrum. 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 Tumme. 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 Höger. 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 Tryck. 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 Seger. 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 Lögn. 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 Väder. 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 Oroa. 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 Lärare. Lärare. Lätt. Lätt. Klassrum. Klassrum.
tumme, tumme, höger, höger, tryck, tryck, seger, seger, lögn, lögn, väder, väder, oroa, oroa, steg, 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 skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, grå, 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 trädgård, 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 göra, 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 gris, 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 simma, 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 brorsan, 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 på, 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 rädsla, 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 steg, steg, skaffa sig, skaffa sig, grå, grå, trädgård, trädgård, göra, göra, gris, gris, simma, simma, brorsan, brorsan, på, på, rädsla, rädsla, sjunga,
Sjunga. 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 Tvätta. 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 Bära. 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 Tillsammans. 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 Skriva. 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 Leva. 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 Djur. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kontrollera. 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 Lila. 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 Sjunga. Sjunga. Tvätta. Tvätta. Bära. Bära. Tillsammans. Tillsammans. Skriva. Skriva. Leva. Leva. Djur. Djur. Ha kvar. Ha kvar. Kontrollera. Kontrollera. Lila. Lila. Färsk. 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 Ner. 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 Ris. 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 Igen. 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 Igen.
Kvinna. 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 Slips. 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 Kök. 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 Hjälte. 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 Hemlighet. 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 Potatis. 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 Färsk. Färsk. Ner. Ner. Ris. Ris. Igen. Igen. Kvinna. Kvinna. Slips. Slips. Kök. Kök. Hjälte. Hjälte. Hemlighet. Hemlighet. Potatis. Potatis. Ful. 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 Penna. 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 Prata. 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 Bomba. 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 Äpple. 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 Volleyboll. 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 Muskel. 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 Besök. Besök. Besök.
besök, socker, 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 dröm, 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 ful, ful, penna, penna, prata, prata, bomba, bomba, äpple, äpple, volleyboll, volleyboll, muskel, muskel, besök, besök, socker, socker, dröm, dröm, ledsen, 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 hård, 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 närvarande, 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 skära, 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 brun, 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 läkare, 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 avsluta, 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 träffa, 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 hål, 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 hoppa, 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 ledsen, ledsen, hård, hård, närvarande, närvarande,
Färra. Färra. Brun. Brun. Läkare. Läkare. Avsluta. Avsluta. Träffa. Träffa. Hål. Hål. Hoppa. Hoppa. Efter. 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 Ringa. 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 Läsa. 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 Baseball. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Molning. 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 Vilja. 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 Mynt. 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 Gym. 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 Efter. Efter. Ringa. Ringa. Läsa. Läsa. Baseball. Baseball. Tycka om. Tycka om. Använda sig av. Använda sig av. Molning. Molning. Vilja. Vilja. Mynt. Mynt. Gym. Gym. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Skrivbord. Mat. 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 Sluta. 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 Gammal. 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 Leende. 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 Ön. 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 Dra. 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 Arm. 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 Inbjudan. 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 Galen. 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 Skrivbord. Skrivbord. Mat. Mat. Sluta. Sluta. Gammal. Gammal. Leende. Leende. Ön. Ön. Dra. Dra. Arm. Arm. Inbjudan. Inbjudan. Galen. Galen. Klocka. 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 Tjock. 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 Mygga. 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 Flytta. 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 Flytta.
cykel, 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 axel, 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 axel. Billig, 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 billig. Kör, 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 kör. Punkt, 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 punkt. Farfar, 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 farfar. Klocka, klocka, tjock, tjock, mygga, mygga, flytta, flytta. Cykel, cykel, axel, axel, billig, billig, kör, kör. Punkt, punkt. Farfar, farfar. Fattig, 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 fattig. Tror, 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 tror. Examen, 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 examen. Känna till, känna till, känna till, känna till. Svår, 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 svår. Stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar. Rena, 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 rena. Söt, söt, söt,
Söt. Stå. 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 Stor. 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 Fattig. Fattig. Tror. Tror. Examen. Examen. Känna till. Känna till. Svår. Svår. Stanna kvar. Stanna kvar. Rena. Rena. Söt. Söt. Stå. Stå. Stor. Stor. Bröst. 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 Skrika. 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 Sur. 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 Baka. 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 Jaga. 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 Låna. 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 Fot. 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 Dun. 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 Farbror. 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 Knä. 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 Bröst. Bröst. Skrika. Skrika. Sur. Sur.
Baka. Baka. Jaga. Jaga. Låna. Låna. Fot. Fot. Dun. Dun. Farbror. Farbror. Knä. Knä. Bild. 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 Anka. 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 Fråga. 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 Stövlar. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Elefant. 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 Kyckling. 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 Tandläkare. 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 Snabb. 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 Par. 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 Bild. Bild. Anka. Anka. Fråga. Fråga. Stövlar. Stövlar. Njut av. Njut av. Elefant. Elefant. Kyckling. Kyckling. Tandläkare. Tandläkare. Snabb. Snabb. Par. Par. Långsam.
Långsam. Långsam. Långsam. Ha. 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 Runda. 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 Fläsk. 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 Skicka. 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 Passera. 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 Meddelande. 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 Hungrig. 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 Falla. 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 Sjuk. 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 Långsam. Långsam. Ha. Ha. Runda. Runda. Fläsk. Fläsk. Skicka. Skicka. Passera. Passera. Meddelande. Meddelande. Hungrig. Hungrig. Falla. Falla. Sjuk. Sjuk.